Energy. Hit music only. Vi måste berätta om ditt jobbiga möte med Fredrik Reinfeldt. Grejen är att det var ju inte jobbigt, men... Det kommer att bli jobbigt nu. Det kommer bli jobbigt nu, så är det. Han har skrivit en bok. Så här, ja, han har skrivit sina memoarer nu. Mm. Och vem gör inte det nu för tiden? Det är väldigt vanligt att folk skriver memoarer. Och han har skrivit dem själv, utan spökskrivare. Vilket somliga hävdar då, han kanske, han borde kanske haft en. Vem, vad vet jag, inte läst dem. Men så var jag på någon sån här fest med massa författare i förra veckan. Och då så gick han, han liksom valsades runt av förläggare som stod och liksom fick Reinfeldt-svallet över sig. Ja. Karisma och liksom berömmelse. Det var mycket selfies. Och han gick runt och förläggarna tindrade ju då. Här går jag runt med en före detta statsminister. Mm. Nästan landsfader, men inte riktigt. Nej. Men nästan landsfader. Ja. Och då gick han omkring och han såg lite skör ut, tyckte jag. För att han har ju då skrivit en bok som skulle komma ut några dagar senare. Han kanske var orolig. Hur kommer det här att ta sig emot? Nu står jag här på liksom en fest med massa riktiga författare. Ja. Leif G.W. Persson, där var det där. Massa så här prominenta figurer. Så han såg lite ängslig ut. Och när han då skickades runt och fick hälsa på massa människor, så inkluderades även jag i det här. Så jag fick hälsa på Reinfeldt, hej hej, sa jag. Och så hör jag mig själv säga, för att liksom lindra hans ångest, gissar jag, vilket härligt sommarprat du hade. Och sen när de orden har gått ur min mun och han har valsats vidare, så säger någon bredvid mig, jaha, var det så bra alltså? Nej, jag har ju inte lyssnat på det. Nej, men du kan inte ljuga för före detta statsminister. Före detta, du sa det. Ja, då är det lagligt igen. Ja, då är det lagligt. Det är då man får göra det. Så att, men jag vet, det skulle definitivt kunna tolkas som totalt rövslickande. Mm. Men jag tänker också att det var ett sätt att få honom att må lite bättre i stunden. Ja. Men han var så, det är för att du är så snäll. Ja, men han var så orolig. Och så fick han har fått massa skit för det sommarpratet också. Folk ja, det var något. Inte bra. Ja, det kanske inte var nej. Det. Ja, det var lite floskler. Men du har inte lyssnat på det, Ola. Nej, jag har inte. Men det var ju väldigt fint här. Min bok kan vara skit, men Fredrik Wikingsson gillar mitt sommarprat. Men jag tänker såhär, jag inbillar mig inte, så dum är jag inte, att han går runt liksom på moln i timmar efter det. Men nej. De där 3 sekunderna med mig blev lite mjukare. Nu kommer jag att tänka på när jag träffade Christer Pettersson en gång, Palmes mördare. Och så avslutade jag med att säga, helt officiellt? Det här är officiellt. Att han är mördare? Nej, det är ju inte det. Bara i våran grupp. Förlåt, han är ju friad faktiskt också för mordet. Och död. Och då sa jag, trevligt att träffas, och så tog jag honom i hand. Och sen kände jag, var det verkligen trevligt att träffa honom? Ja, men det är ju en floskel. Om du hade sagt så här, vad fräscht du ser ut, Christer, hade det varit mer... men du vet vad, det där är jävligt intressant. Helt kort bara, så lyssnade jag på någon radiodokumentär om O.J. Simpson. Och det var en dokumentär om när O.J. Simpson spelade in ett dolda kameran-program för 10 år sedan. De tänkte, han ska bli tv-stjärna nu, han ska göra pranks helt enkelt. Mm. Jättekonstigt, jättedåligt. Och de intervjuade de människorna som jobbade med det här programmet, som aldrig blev av sen. Men då berättade producenten att det var helt otroligt. Alla människor som mötte O.J. Simpson, som ju då, han blev också friad, men alla är liksom överens. När man gör opinionsundersökningar i USA, 85-90% är helt säkra på att han liksom sköt ihjäl sin fru och sin frus man. Det var liksom, alla vet att så var det. Alla tycker åtminstone det. Men samma människor som tycker det tindrar när OJ kommer. Och så kramar de honom och så tar de en bild och så är de jättelyckliga. Det är någonting, vet inte fan vad det är. Så det visar hur jävla aningslösa vi är, min människor. Det visar hur skruvat samhället är också, på och något det sätt. Visar att man alltid kan hälsa på mig på stan. Energy. Hits music only. Du vet väl att du kan prenumerera på våra YouTube-klipp? Gör det, då får du ett meddelande varje gång vi har lagt upp någonting nytt och smaskigt. Ja, egentligen är det lättaste bara att du gör som jag säger.